5 minuter efter. Det här är ju inte min bil. Hon körde iväg med den. Jag vet att den är nyttig, det är massa grejer ovanpå. Näbfrön. Och sen är det en balkonsmunk. Vit bil. Då, har man en vit bil, då ska man fan med ha vita takräcken också. Så nöjd! Det är hon så. Den här. Det är det som är meningen. Ska du vara här? Ska jag se till att köra? Frida var så bra när hon stod och pratade med mig. Ja. Hej, hej. Hej, hej. You want a smack TV? Yeah. You don't need any props, do you? Behind the scenes. En, vi gör en film om